gång och kasta till mig. Och så till mig. Vi tar den ditåt då. Varsågod. Och nu lockar Matti in. Ja, vad du är duktig. Kom där. Kom då. Ja, det är bra. Duktig. Och nu ska ni leka som sjuttio. Ända ner i backen med fötterna för hand. Ja, du är så duktig. Busa, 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 busa. Sorry. Backa bakåt. Ja, härligt. Busa på Matti. Mycket bus, mycket bus. Sving runt. Hej och hå. Jobba på Matte. Mera, mera. Och så backa bakåt. Fortsätter. Ja, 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 ja. Ja, jobba på. Jobba på. Ja, kan räcka en stund. Nu får Matte andas. Och koppla upp hunden. Montera bort trasan. Har du något på? Nu får du gömma den där slabbiga trasan innan du får tröjan en stund. Okej. Det var ju väldigt snällt. Ja, jag skulle ha något idag. Så, och så står du bara jättestill. Hon bara myser, gör ingenting. Fram trasan och leka. Du får inte leka med skytten, förstår nej, du? Nej, lek med Matte. Lek med Matte. Busa, busa, busa. Kom igen Matte, jobba på. Busa på. Jobba, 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 jobba. Kom igen Matte. Ta och busa då. Häng på Matte där. Du har ju jättemycket. Han måste. Skit dit då. Vill du bara kolla skiten? Precis, han kommer snart upp då.